Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi recensera märket Fenty Skin av Rihanna. Jag har använt de här produkterna sedan lanseringsdag för strax under 2 månader sedan. Jag skulle säga att det är 7 veckor sedan de här lanserades. Och jag beställde dem direkt och har börjat testa dem. Som ni vet, Fenty Skin är Fenty Beautys eller Rihannas hudvårdsmärke. Och de började med att lansera 3 stycken hudvårdsprodukter 2020 och har sedan kompletterat med en kräm till. Och jag tänkte först köpa alla fullstorlekarna, men jag såg då det här, jag har sparat kartongerna för jag ville visa. Jag såg då det här jättesöta kittet där bland annat rengöringen i en 45 ml. Sedan är det Fat Watchern då som är toner serumet. Den är i 50 ml. Och sedan är det dagkrämen slash solskyddet på 30 ml. Och det här är alltså ett kit. Jag kommer länka allting här nedanför om ni är sugna på att köpa det. Fenty Skin eller Fenty Beauty är båda Sephora-exklusiva i Sverige. Ja, kika där helt enkelt om ni vill titta på det. Jag tror att Fenty Beauty eller Fenty Skin är Sephora exklusivt världen över, men jag är inte riktigt säker. Utöver det så hade också, när det här väl kom till Sverige, så hade Fenty Beauty också, eller Fenty Skin, lanserat en till kräm. Och den här fanns inte i ministorlek, så den köpte jag i stor storlek. Och den är Instant Reset Overnight Recovery Gel Cream. Så jag tänkte att jag skulle prata om de här produkterna i bild. När vi sedan pratar om det så kommer ni också få se när jag testar grejerna, eller vad ska man säga, när jag använder grejerna, så att ni också får se lite konsistenser, hur jag tycker att den är, etc. Jag tycker väldigt mycket. Jag vill börja med någonting otroligt basic. För det första tycker jag jättemycket om såna här travel kit när ett nytt märke släpper nya produkter, eller i det här fallet ett nytt märke. Det är extremt värt, och jag har ändå använt de här produkterna alltså inte riktigt varje dag, eller inte riktigt hela tiden, förstår ni, för att det här är inte de enda typer av produkterna jag behöver i min rutin. Men jag har använt dem väldigt väldigt mycket, och de är väldigt väldigt dryga, och det ska de verkligen ha. Men låt oss börja med dem en och en. Det första vi ska prata om är alltså rengöringen, och det här är deras Total Cleanser Remove It All Cleanser. För det första har den en fantastiskt trevlig förpackning, den stora är lika trevlig. I botten så snurrar man på den, och då kommer du, alltså då stänger den eller öppnar den, och produkten kommer ut i botten. Alla produkter är parfymerade, så att ni vet det. Men det här är alltså en cleanser som både ska ta bort smuts, talg, allting som är på huden, även hållbart smink och vattenvaskrej utan att irritera och torka ut huden. Det finns även rengörande extrakt från Barbados körsbär. Rihanna är ju ifrån Barbados. Och kokos som skänker huden näring och omvårdnad. Om vi först och främst ska säga det, obviously, jag älskar förpackningen. Det som jag tycker är svårt med förpackningen är att den här produkten i sig är ganska, den är ganska hård eller ganska fast. Så efter ungefär att jag hade använt halva så är det väldigt svårt att få upp produkten. Oj, jag kan inte svara på om det är bara den här som är mindre då, 45 ml, eller om det kommer också vara så på den stora. Men den är ganska hård. Om jag ser den ur ett konsumentperspektiv, alltså det perspektivet som ni är, med andra ord, man har en eller kanske 2 rengöringar i skåpet, så tycker jag att det är en trevlig rengöring. Den tar bort smink, den rengör ansiktet fint, jag känner mig inte torr efteråt. Men jag tycker inte riktigt att den tar bort vattenfast smink eller vattenfast mascara, framförallt den här eyeliner som jag har på mig idag. Jag har inga fransar på mig idag för att jag har lite problem med mina ögon idag, de rinner väldigt mycket. Men eyeliner och så kommer den ha lite problem att ta bort, men överlag så är den väldigt trevlig rengöring. Jag skulle säga att det här är den bästa av de 4 produkterna. Jag tycker att det är jättetrevlig rengöring, och om man kan komma över att de är parfymerade så tycker jag att den är bra. Jag tror att den kommer passa bra både till en torrare hudtyp men också till en oljigare hudtyp. Speciellt om du är extra torr så hade jag gått in med en renodlad oljerengöring först och sen tvättat ansiktet med den här. Eller om du är oljeprone så hade jag tagit den här först och sedan typ en gelbaserad cleanser. Jag tycker att den är jättetrevlig, jag älskar förpackningen som sagt. Jag kommer absolut att kunna tänka mig att köpa den stora. De är ganska dyra, men jag tycker också att de är dryg, och det tycker jag generellt är the theme, att de är väldigt dryga.
Men väldigt, väldigt, väldigt trevlig. Nästa produkt i den här recensionen är någonting som jag nästan har gjort slut på. Och det här är nog det som jag gillar minst i hela kollektionen, eller vad man ska säga. Det här är Fat Water. Och det här är alltså ett mångsidigt serumtonic som drar samman porerna. Ska bleka pigmentfläckar, boosta hudtonen, mjuka upp huden, bekämpa glansighet utan att irritera. Rihanna kallar den för Fat Water på grund av dess tjocka, unika konsistens som direkt absorberas av huden. Jag håller 100% med om konsistensen och hur den sjunker in i huden. Men jag märker absolut noll. Och då menar jag noll, zero skillnad när jag använder den här. Jag har använt den oavbrutet en hel vecka. Och jag har använt den oavbrutet, alltså, eller inte använt den i en hel vecka. Jag har också testat den lite då och då. Jag tror inte att den här är gjord för min hud. Jag är för torr för att den ska göra skillnad på min torrhet. Men jag har inga oljor eller glansigheter, speciellt inte så här års, att den har någonting att kontrollera. Jag har inga problem med porer. Jag har i och för sig lite pigmentförändringar över min mun, på muschen och några få andra ställen. Och jag märker ingen skillnad, dock har jag inte använt den fullt så mycket. Alltså, eller vad man ska säga, för att kanske kunna ändra pigmentfläckar liksom. Men överlag så tycker jag att det här är en ganska överskattad produkt, det måste jag väl ändå kalla den. Jag tycker som sagt att den är ok, men ingenting mer än ok. Och det tycker jag är ganska tråkigt med tanke på prislappen. Jag vet också att det här är en av de mest populära produkterna i serien. Och jag förstår inte, jag gör verkligen inte det. Den här tycker jag att ni kan skippa, det finns väldigt väldigt mycket mer trevligare. Jag ser det här som en essens, alltså det är inte riktigt en toner och det är inte riktigt ett serum. Och den gör inte så mycket, så jag ser den mer som ett essens som ska boosta resten av produkterna. Och det gör den bra, den håller min hud fuktig så att andra produkter kan sjunka in längre etc. Men inte så mycket mer. Förpackningen, väldigt väldigt trevlig. Jag antar att den är likadan som stor. Tredje produkten och den sista produkten som hon lanserade i första svängen, det är Hydra Visor. Det är ett icke-fett 2-in-1 återfuktande solskyddsmedel som passar perfekt och obemärkt på alla hudtoner. Det motverkar att huden torkar ut, missfärgas och får fläckar, och det passar superbra ihop med smink och de är helt utan glans. Förpackningen är också påfyllningsbar, då är ju det alltså den stora som är som en påfyllningsgrej. Ett, älskar förpackningen, jag har också sett den större förpackningen. Fenty har verkligen lyckats med förpackningarna, färgerna, brandingen, namnen, you name it. Det är en jättetrevligt solskydd, kom ihåg, jag ska visa här och nu, jag ska slösa produkt. Att du behöver ungefär så här mycket, alltså ungefär 8 pumpar för att du ska få ett fullvärdigt solskydd. Det här är ingenting som jag hittar på, utan det här är bara så som det är. Den här luktar ganska starkt men väldigt gott. Jag vill bara flagga för parfymen. Det är så här mycket du behöver för att du ska ha ett fullvärdigt solskydd. It's the basics. Och då är det ansiktet och så kanske halsen brukar jag nog ändå räkna upp i den här. Produkten lämnar ingen som helst vit hinna på huden. Och då menar jag ingen som helst. Inte ens när man, jag har testat dagar, jag har testat. Jag bara smörjer in det här nu för att inte slösa på produkten. Jag har ändå använt den här produkten alltså väldigt mycket för att se om det blir någon typ av vit hinna. Det blir inte det. Jag har tyvärr inte haft möjligheten att testa den på några av mina kompisar som är mörkare hudtonen mig eller så. För att jag har helt enkelt inte träffat dem. Det är pandemi och jag träffar inga andra än jag åker till jobbet och kommer hem och träffar Fredrik och sen är det bra. Men överlag så är den här produkten jättetrevlig. Jag tycker att den är flötig som ett solskydd men lämnar inte glansen utav ett solskydd som man kan ha, ni vet, den här oljiga feta liksom ytan. Men den känns så, men den ser inte ut så. Den sjunker också in väldigt trevligt, den är väldigt fin under smink. Jag tycker bara att priset är lite högt för vad det är för någonting. Parfymen är också som sagt, den luktar väldigt gott men väldigt starkt. Jag tycker också att överlag så tycker jag att det är, jag tycker egentligen inte om produkter som brandar sig som dagkräm och solskydd. Jag vill verkligen uppmuntra alla människor att använda ett separat solskydd för att verkligen se till att ni får tillräckligt mycket skydd helt enkelt, så att ni är skyddade ifrån solen. Och det tycker jag blir svårt, för man vill oftast inte såhär, åh jag vill inte slösa på min dagkräm eller du vet så, och då tycker jag att det är lite svårt. Men den är trevlig, hade den inte haft en parfym i sig och hade varit lite billigare, då hade det här kunnat bli en absolut fullträff. Jag kommer definitivt att använda slut på den. Nu är alla de här produkterna nästan slut som ni förstår eftersom jag har testat dem så hårt. Men
supertrevlig. I really liked it. Alltså verkligen. Men med det sagt, prislappen, parfymen, verkligen avtändande. Nästa produkt då, som är i en full size storlek, eftersom den inte säljs i en resestorlek. Det är alltså Fenty Skin Instant Reset Overnight Recovery Gel Cream. Det här är en fyllig men lätt gelkräm som ger huden en effektiv fuktboost som varar i 8 timmar. Den är deras mest återfuktande kräm och är fullpackad med hyaluronsyra. Den har Kalahari, melon och baobab. Jag vet inte vad det är, förlåt. Den hjälper till mot fina linjer och rynkor. Grova porer och pigmentförändringar syns mindre efter bara en vecka. Det är bullshit. Efter tid blir huden jämnare och får ökad lyster. Om vi börjar med att prata om förpackningen, så är förpackningen magisk. Här uppe är en liten spatel som kommer med förpackningen. Det borde alla ha. Alltså det här är liksom också återfyllningsbara burkar. Jag ska bara lyckas öppna den här, jag är helt kladdig om händerna nu. Så här ser alltså burken ut. Den här produkten ser ut som att den inte är så mycket använd. Det är den, den är bara en gel så den lägger sig fint i burken. Samma sak här, ganska starkt parfymerad. Mitt problem med den här, för den är supertrevlig, konsistensen är supertrevlig. Det är verkligen en riklig gel. Problem nummer ett är doften igen. Det är en ganska väldigt stark doft. Och det står också att det är en ren fräsch doft med inspiration från tropiska frukter och blommor. Jag har jättesvårt att förstå varför man vill ha parfym i sin hudvård när vi vet att det är dåligt för huden. Med det sagt, det är upp till varje. Jag använder produkter med parfymer i relativt ofta. Det är inte världens big no-no för mig. Jag vet att om du frågar mer hudvårdsintresserade människor än mig så kommer ni få ett annat svar. Men den här säljs i alla fall som en refill så jag kan poppa ut den här mitten cirkeln och byta ut den. Det tycker jag om. Allting med refill är jättebra. Krämen i sig är väldigt trevlig. Det är som den marknadsförs, en väldigt krämig och riklig gel. Med det sagt så önskade jag, eftersom den första solskyddet, dagkrämen, whatevs, är ganska lätt, att det här hade varit en fetare kräm. Det är helt enkelt för att den här inte heller är tillräckligt mycket liksom fukt för min för min torra hud helt enkelt. Den är jättetrevlig, den sjunker in jättefint och sitter jättefint under smink. Det är verkligen en trevlig makeup-bas. Vanligtvis så har jag hudvårdsprodukter i mitt makeup-artist-kit som inte är parfymerade. Men det här är en typ av produkt som jag skulle kunna tänka mig att ha i mitt makeup-artist-kit. För den är fenomenalt vacker under smink. Sitter fint, sjunker in fint och ger ändå tillräckligt mycket fukt på de flesta människorna. Att huden skulle kännas plumpad och fräschad, alltså återfuktad och fräsch under dagen etc. Och den ger verkligen en effektiv fuktboost i 8 timmar. Det är bara inte tillräckligt redan från start. Och det är problematiken, men jag älskar den. Att säga att saker som pigmentförändringar etc. försvinner över en vecka eller börjar se tydligt, det tycker jag liksom är bullshit. Alltså man kan inte marknadsföra saker så, det har jag ett problem med. Jag förstår att det kanske finns om man vet vad man gör. Vi snackar liksom retinol och massa annat, men en kräm i det här formatet kan inte trolla bort era pigmentförändringar på en vecka. Det är liksom inte så det funkar. Med det sagt så är det bara en marknadsföring tycker jag. Jag har återigen inga problem med porer etc. Det är en trevlig kräm. Det är bara inte den bästa krämen som jag har testat. Vad tycker jag överlag? Jag tycker bra om dem. Jag gör det. Jag tycker att det är trevliga produkter som gör det generellt som de ska. Förutom Fenty Wart som jag inte riktigt förstår meningen med. Supertrevliga produkter, I like them. Skulle jag köpa dem igen? Ja, jag tror det. Speciellt gelkrämen, nej. Egentligen allt skulle jag nog kunna tänka mig att köpa dem. Förutom Fat Water. Och hade jag behövt mer hudvård och tänkt att jag, för det behöver jag verkligen inte. Men hade jag behövt det så hade jag verkligen kunnat hoppa på det här tåget. För ja, jag tror att jag skulle kunna göra det helt enkelt. Vad tycker ni? Har ni testat något från Fenty Skin? Är ni sugna på att testa någonting från Fenty Skin? Vad tänder er? Vad tänder er inte? Berätta gärna för mig nere i kommentarsfältet. Tack så mycket för att ni ville se den här videon. Glöm inte bort att prenumerera innan du går ifrån. Jag gör massor av rolig content 3-4 gånger i veckan. Följ mig också på TikTok, Instagram etc. Allt är länkat här nedanför. Jag gör så mycket rolig skönhetscontent. Tack för att du är här. Ha en fantastisk dag och sen syns vi igen i min nästa video.